God morgon mina kära vänner och välkommen till ännu en dag i paradiset. Klockan är 20 över 6 morgonen och jag ska snart åka till jobbet. Fast i nuläget önskar jag att jag inte skulle åka till jobbet, men. Man måste kämpa för brödföda. Jag är väldigt trött faktiskt. Det blåser ute som bara den. Det är den här stormen ute ju. Eller ja, det är ju en storm ute. Det går inte att komma ifrån. Jag har packat min väska och allting är klart. Standardpackningen skulle jag vilja säga, den här väskan. Vi har två mackor om vi inte hinner äta lunch. Hemma. Eftersom jag kör här nere. Två Pepsi Max. En gammal energidryck och en Latitude 65. Jag lär behöva det idag tror jag. Så, jag gör mig redo så åker vi. Hej med! Usch då. Så, då var vi framme vid jobbet. Spännande. Alltså jag måste säga ärligt talat att det här vädret som är här ute nu. Här utanför den här glasrutan. Gör mig. Alltså, eftersom det är augusti så gör det mig deprimerad. Hade det varit september, oktober, ja fine, då får man stå ut med det, men. Jag ska vara ärlig mot dig, jag gråter nästan alltså. För jag klarar inte av vintern egentligen och då vill man inte förlänga plågan eller. Men jag ska lasta lite och greja och så återkommer jag när vi gör oss ut på äventyr på vägen. Mm. 2 hours later. Nej, ja. En stund senare, alltså då menar jag 1,5 timme någonting säkert. Så klockan är 8:50 redan, så då är jag sen. Jag brukar komma iväg vid 8:30, men ja. Vi kör väl och ser hur dagen är. Det verkar ganska lugnt idag för min del i alla fall. Jag får hjälpa de andra lite grann, men jag faller bara. Så. Ska vi lösa, så häng med!
svänger vi in här. Det är någon som har beställt en gris. Oj. Den här träden lutar lite. Och lite grenar här i vägen. Lyssnades. Jag säger det, det är inget roligt att vara ute i det här vädret alltså. Absolut inte. Men, men. Jag blev lite seg nu faktiskt. Jag trodde jag skulle vara färdig fortare än vad jag är, men nej, inte det. Inte det. Och det fortsätter regna. Pissa ner! Ja, dags att åka hem och äta lunch. Jag trodde jag skulle vara mycket tidigare, klockan är 12:30 redan. Jag satt och funderade på det att där, de ställena i världen, alltså nere i Italien, Portugal, Spanien och de ställena som det är liksom i princip minst 10-15 grader året om, eller ja, de får värmebölja. Men vi här som bor i Sverige som fryser arslet av oss ungefär 7-8 månader om året, vi ska få regn. Åh. Det ska regna och vara 12 grader och blåsa och hålla på. Åh, jag blir så trött på det. Så köpa hus i Spanien. Ja tack, det kan vi göra. Det här var fint. Garanterat sommar. Kan jag få komma in? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Jag hör dig. Oj, var det något som vet det? Hej, Nolik. Hej, sitt nu. Ja. Ja, efter en lyxig måltid vill man se om det är något av min kaka kvar till efter. Jo. Kvarnar i den. Kaka finns det kvar. Mm. Kan jag ta en till? Mm. Ja. Jag har en halvtimme kvar för jag kan sitta och låta maten sjunka. Mm. Ja. Rasten tar slut väldigt fort faktiskt. Tiden går väldigt fort på dagarna så man är bara kör hela tiden så. Imorgon är det ännu värre, mer grejer att köra än vad det har varit idag. Idag var det väldigt lite ju. Det hjälpte ju tydligen inte. Ja, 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 vi kör vidare.
försökt fördela det så gott det går. Det är alltid obehagligt att ha för mycket på framaxeln. Jag har inte 3 ton på framaxeln, det har jag inte. Men faktum är att så att posten har en helt annan framaxel som ska tåla lite mer, men jag vill ändå inte ha 3 ton på framaxeln. Så det står lite längs sidorna så att det fördelas lite bakåt också. Naturligtvis. Och det är bra. Det var sista stopp där. Nu är bilen knökfull alltså. Jag har inte fått plats med så mycket som ett gem till. Det känner man också. Den är lite gungig i bilen. Jag ska vara ärlig med, de här bilarna lastar 8,2 ton. Jag har inte en susning om hur mycket jag har på, men jag är nog i närheten av det. Börjar nog närma sig om man säger så. Hade jag lagt på en knappnål till så hade det varit kört. Ja, nu kommer Göteborg igen. Han är bättre att han kommit tidigare så han kunde hjälpa mig. Tagit lite för mig lite pallar. 2 hours later. Ja, nu var arbetstagen slut i alla fall något sådär. Jag fick så himla hjärtklappning så liknade ingenting. Jag gick från 91 i puls till 140. Det kan inte vara bra. Oh, shit. Så nu gör jag inget mer idag. Just nu. Åka hem. Jag lägger in nycklarna och gå och pissa med. Svårt att andas och hjärtklappningen har jag fått innan. Ja, vi får hoppas att jag kan ta mig hem.